Hör ni att det låter mycket i bakgrunden så ber vi om ursäkt för det. Vi kan faktiskt inte styra det den här gången. Hej och välkomna till Inet i alla fall. Jag heter Johan och står här med Ballistics nya Tracer-minnen. Det här är alltså Ballistics by Micron som de heter nu för tiden. Det brukade vara Crucial Ballistics, men nu är det en blandning av namn. Men i alla fall, det här är RGB-minnen, det är högpresterande sådana. Och detta är DDR4-minnen. Vi har dem i 2666 MHz eller 3000 MHz. Och båda är CL16, 1,2 respektive 1,35 volt. Det finns ju massa olika storlekar och kombinationer och det kanske kommer tillkomma. Så det är enklast om du kikar på landsidan, vi länkar det nedan där vi samlar alla minnen som ingår i den här serien. Och vi tänkte lite snabbt gå igenom själva minnets utseende. Det är ganska viktigt med RGB-minne. Och sen ska vi självklart kicka igång RGB:n för er. Det första vi kan kommentera är färgen. Om vi jämför med våra produktbilder så är de mycket mörkare i verkligheten och i mitt tycke mycket snyggare. Det är borstat aluminium, lite så här gunmetal-aktiga. Men på bilden ser de helt silvriga ut. Kikar vi lite närmare så ser vi att vi har en plastbit som är fastkilad här mellan de två aluminiumflänsarna. Den här går att ta loss. I vanliga fall nu som i standardläget så fungerar den som diffusor, alltså att det blir lite mjukare ljus. Men den går att plocka loss om man vill se direkt ner på dioderna. Och det är bara två stycken små plastkilar som går att plocka loss genom att trycka så. Så de sticker ut lite på andra sidan och så rycker man ur dem. Och då lossar hela denna. Den här går att byta ut själv. Det går att 3D-printa. Det finns redan på deras hemsida flera olika modeller som går att 3D-printa. Men du kan göra helt egna då, för det finns måtten. Så istället för den här med ballistik så kan du få ett helt personligt mönster, vilket är en väldigt trevlig detalj. Kikar vi ner mot själva minnet så ser vi att lamporna sitter fästa här. De är i par, det är 8 stycken par och alla de här paren går att styra individuellt. Så det är alltså 8 stycken zoner, vilket ni kommer få se upplyst alldeles strax. Och nu så är det dags att koppla in dem i testbänken, men först ska vi nämna hur man styr dem. Det finns en egen mjukvara som de har för dessa som heter mod eller m.o.d. Men det går även att styra dem genom moderkortet om du till exempel har Asus Aurasync MSI Mystic Light som vi har här. Eller till exempel Gigabyte Aorus Graphic Engine. Men vi kommer köra med modverktyget, vilket är den universella. Så nu har vi släckt ner lite och så har ni förhoppningsvis minnena på skärmen och modverktyget här bredvid. Och här i modverktyget så har vi dels all data om minnena, olika timings och sånt. Temperatur, men framförallt kan vi kontrollera ljuset. Vi har 4 minnen, de heter DIM 0, 1, 2, 3, 4, som alla har olika zoner. Och det går att styra varje minne individuellt och alla zoner individuellt. Så här har vi alltså DIM 0, zon 1, så kan jag ta och byta färg på den. Vi tar röd kanske den. Ja, det ser ni ner i hörnet här på den. Så kan vi ta att den ska vara breathing, det finns en del olika inställningar. Går in på djupa inställningar finns det färre olika mönster, men tar du generella för hela minnena så finns det ganska mycket att välja på. Så som ni ser nu så är nere i hörnet så håller den på att skifta mellan färger. Och så kan vi fortsätta göra på nästa. Så vi kan ta och göra hela minnet lite snabbt, att den ska börja andas i olika färger. Så, nu har vi fått till en väldigt udda effekt där det kanske inte ser så bra ut, men ni förstår förhoppningsvis principen. Och när vi har gjort det så kan vi välja att synka med alla. Så börjar hela minnet, den bara behöver tänka en sekund och sen så börjar den med den effekten på alla. Och vid det här laget så kan vi ta och spara hela faderullan och då får vi ett BXP, det är deras egna filtyp. Den kan vi då öppna sedan, så vill jag gå tillbaka så jag har sparat vår ursprungliga. Den kan jag öppna och så återgår den till den vanliga regnbågen. Och på det här sättet kan du leka själv och spara olika profiler, kanske färgmatcha dina andra komponenter eller liknande. Eller så kan du gå ut på nätet och förhoppningsvis hitta några riktigt snygga effekter som någon annan har gjort åt dig. Och så är det bara att importera dem då om det är den filtypen, och det är alltså BXP. Vi har ingen 3D-printer på kontoret så vi kan tyvärr inte visa en annan skena i, men vi kan åtminstone visa hur det ser ut utan skena.
Som ni ser är det mycket starkare direktljus när man har tagit bort den här plastskenan. Så det passar ju framförallt om du har väldigt mörkt härdat glas eller liknande och vill att det ska lysa mer. Men vill du ha den här subtila så går det som sagt att skaffa helt egna plastskenor genom 3D-printer. Och det här var vår genomgång av Ballistics Tracer. Och sammanfattningsvis är det ju högpresterande, snygga i mitt tycke RGB-minnen. Framförallt i och med att man kan byta plastskena. Jag kommer nog leta efter en 3D-printer nu för jag vill leka runt lite och testa några olika kombinationer. Men redan i standardutförande så går det ju att få den här diffusa, snygga regnbågseffekten som vi har där. Eller den ljusstarka direktdioden. Och nu vet ni hur de ser ut och hur man byter färg på dem, så är det bara hem och leka. Vi ses nästa video. Jag var Johan på Inet. Hej då!